Nej, men vi kör igång och så hoppas vi att vi får se lite fler under seminariets gång. Välkomna ni som är här i alla fall. Och välkomna till Handelskamrarnas och Näringslivets Arena här i Almedalen, som är en satsning som vi handelskamrar i södra Sverige gör tillsammans. Jag heter Maria Björk Ullgren, jag är näringspolitisk chef på Östsvenska Handelskammaren. Och under dagen och kvällen här så kommer vi sätta fokus och samtala kring de frågor som är viktigast för våra medlemsföretag i södra Sverige. Några av er kanske här i morse, så vi vet att vi redan har smugit igång med ett fullsatt seminarium om stambanornas vikt för Sverige och svensk näringsliv. Och nu ska vi prata vidare om hur man som representant för sitt företag eller näringslivet i stort kan få ut det mesta av sitt besök under anmälningsveckan. Vart ska man gå? Vad vill man inte missa? Och vilka knep finns? Vilka mingel, seminarier bör man besöka? Det ska vi göra alldeles strax med Almedalsgeneralen, projektledaren för hela Almedalsarrangemanget på Region Gotland, Mia Sture. Men som ni förstår så har hon en fullspäckad vecka, så hon kommer liksom sladda in här vid 9:30 ungefär. Men till dess så har vi väldigt kompetenta gäster på scenen. Om du hittar svart katter. Jag såg det, just det. Vi såg det i morse också. Men då tar jag han bort oturen från i morse. Det måste vara. Exakt. Ja, två som icke blir bra. Med våra vd:ar från de södra handelskamrarna. Stefan Myrsten, vd för Sydsvenska Industri- och Handelskammaren. Johan Trové, vd för Västsvenska Handelskammaren. Helena Sörvalin, vd för Handelskammaren i Jönköpings län. Och min egen vd, Simon Lundell, för Östsvenska Handelskammaren. Hur känns det att vara i Almedalen äntligen? Nej, ja. Fantastiskt roligt. Det här är rätt plats att vara på. Det är viktigt att man tar vara på den här tiden. Det är många som kommer hit och tänker, vad gör jag, hur gör jag och så vidare. Och det är bara att inte bara åka hit. Jag såg att en vänsterpartist uttalade i Göteborgs-Posten igår att man vill inte vara med i ett sammanhang där det var sus och dus. Man måste fullständigt missuppfatta uppdraget att vara här. Så att, jag återkommer till det i senare inlägg. Det är fantastiskt för er, tycker jag. Ja, men precis. Varför gör vi den här satsningen tillsammans? För det är inte första gången vi är här som handelskamrar. Men då har vi gjort det i andra sammanhang och med andra samarbetspartners. Men varför gör vi den här satsningen? Alltså, vi är ju fyra handelskamrar från södra delen av landet och vi har många gånger samma agenda när det gäller policyfrågor. När det gäller till exempel högfastighetsjärnvägsbanan, när det gäller infrastruktursatsningar, när det gäller synen på var man ska satsa infrastruktur överhuvudtaget, så ser vi att södra Sverige är lite förfördelat. Och när vi har samma agenda så är det, finns det alla anledningar att samköra dem och få ut större effekter på dem. Så det är egentligen väldigt enkelt. Vi har sedan, skulle jag säga, två år fördjupat vårt samarbete på ett sätt som vi aldrig har gjort tidigare, och det ger effekter. Helena? Jag kan bara instämma, förutom att det blir liksom starkare då när man går ihop, så är det ju dessutom mycket roligare. Så det är det jag kan lägga till. Och att vi liksom delar den olika typen av kompetens och styrkor som vi har, för att tillsammans nu har vårt budskap väldigt mycket mer starkare. Så. För Almedalen är ju en nationell arena och många av de frågorna som vi driver är ju beslutas om på ett nationellt plan, som vi upplever också. Det är så att vi har väldigt mycket roligare, det är väldigt prestigelöst och vi jobbar alla åt samma håll, men också att vi får större effekter. Nej, jag instämmer. Jag är ju förhållandevis ny som vd för Östsvenska Handelskammaren och tycker att det här processen under det här året har varit väldigt intressant. För min egen del så min verklighetsbild är lite liksom ett arbete kring samarbete som vi har haft väldigt mycket gemensamt. Att vi i det arbetet har funnit varandra och vi har funnit att vi har fått fler kontakter i våra organisationer och någonstans att det arbetet ledde fram till den här satsningen tillsammans. Och förhoppningsvis, och känslan är ju väldigt positiv. Vi har fått otroligt bra gensvar av företag i vår region när vi berättar om att vi gör det gemensamt med näringslivet i den här övriga delen av Sverige. Så känslan där tycker jag är jättehärlig. Och Johan, som Almedalserfaren, är det någonting som
skiljer vår satsning från tidigare satsningar? Ja, alltså det gör det ju. Vi uppehåller oss väldigt mycket kring infrastrukturfrågan. Vi skulle kunna hitta fler, jag menar, kompetensfrågan har vi gemensam. Och vi har en mängd andra frågor som vi skulle kunna ta upp på agendan, och vi tar ju upp några av dem här under dagen. Vi har ju sedan tidigare jobbat med tillsammans med akademin och det offentliga. Och det är också intressant att göra det för en regionsräkning, men man måste också veta att det är helt andra tempon, helt andra fokusfrågor, helt andra liksom hänsynstagande när man jobbar med akademi och det offentliga. Så att jag tycker att det känns mycket mer spänstigt och spännande och mer, framförallt snabbare samarbete med de som är som vi, nämligen företrädare näringslivet och de övriga handelskammarna. Det är nu, om man råkade missa stambaneseminariet, så det var ju synd, men vi spelar ju in också och det kommer att finnas i efterhand. Men vad är det man inte får missa under dagen, tycker du Stefan? Jag ska bara först haka på det Johan säger. Jag tror att det är väldigt viktigt att veta hur handelskammaren är konstituerade. Vi ägs av de medlemsföretag. Vi har ingen politisk överbyggnad, vi har ingen nationell överbyggnad. Det är ju att vi kan fatta de policybeslut vi vill. Och det innebär såklart att då kan vi vara tuffare, vi kan vara rappare och köra det tillsammans med våra gelika och våra kompisar, gör det mycket, mycket lättare och snabbare. Men när det gäller vad man ska missa, ja det är såklart partiledartalen, de är ju alltid intressanta att försöka uttolka. Nu är det ju valår, så att ja, det kommer kanske inte komma att säga sådär mycket nytt, ett annat utspel, en annan glidning och så vidare. Så att som jag har varit med ett antal gånger här, så är det väldigt spännande att jämföra i valår och icke valår, för det brukar vara lite olika anslag, man säger så. Men det ska vara spännande då. Sen finns det en massa spännande som är här. Många av dem här. Det var ju dit jag ville. Till exempel. Nej, men jag tycker att det som vi har i slutet av dag, och yrkesfrihet, det är jättespännande. Det är nästa stora samarbetsområde, tänker jag, där vi redan samarbetar jättemycket. Sen är det ju första gången jag är på Almedalen, så att jag kan ju inte riktigt bara peka ut något, utan det handlar mer om att liksom, vad ger mig mest energiförsörjningsbitarna, tycker jag är väldigt spännande. Det är ditt bästa Almedalen. Det är mitt bästa Almedalen. Ja, men vilka förväntningar har du på Almedalen nu? Som, det är ju... som första gången, och att vi gör det samarbetet. Ja, men dels att vi stärker ytterligare det här samarbetet förstås, och att det blir början till att göra det här mer och samarbeta och förhoppningsvis igen. Men det är mycket kunskap och mycket inspiration, alltså man lär sig mycket saker, det är min förväntan, men också att träffa intressanta personer, både sådana som jag hoppas att få träffa, men också sådana som man kanske spontant träffar. Jättekul, och det är ju mycket liksom idéer, kreativitet som dyker upp när man träffar nya. Det märkte jag bara igår, när det är myndigt här i år. Ja, de där mötena emellan är ju otroligt viktiga, och kanske någonting som jag tycker inte riktigt lyfts fram när man pratar om fördelarna med Almedalen, och det som man kanske tappade lite under det digitala, och det gäller inte bara Almedalen. Nej, men jag tycker att man ska verkligen ta vara på när man är här under den här tiden. Men många ifrågasätter ju, de här media vill ju gärna hitta konfliktytor. Varför åker man till Almedalen och dricker rosévin? Och det gör man ju inte. Det är den större delen här som arbetar, åtminstone jag och många andra, är helt övertygade om. Hårt. Vi går upp klockan 6 på morgonen, och sen är det liksom, antingen har man egna seminarier där man för ut sitt budskap, eller så träffar man andra människor, eller så lär man sig utav andra. Mm. Och så ska man inte förringa. Det här sparar till exempel för oss som inte bor i Stockholm. Så sparar det oss kanske 20-30 resor till Stockholm för att träffa makthavare. Det fokuserar vi till här. Och sen ska man inte glömma de här små mikromötena. De här som oväntade, där man träffar någon, man byter några tankar, man för en fråga framåt, man får en kontakt. Det där är bara upp till en själv, och är på ett mingel. Även om man dricker ett halvt glas rosé, så kan man faktiskt göra 5 sådana möten på en sån mingelkväll. Och då har man faktiskt bidragit till någonting. Mm. Och så dricker man öl, kan man ta 10 möten. Ja, det är möjligt. Nej, men det är ingenting som säger att det ska vara nyttigt och tråkigt. Man kan göra roligt och trevligt, för man blir ju faktiskt mer konstruktiv då också om man har trevligt sammanhang att vara i. Och som sagt, här kan man ju verkligen stöta på både väntat och oväntat precis vem som helst. Ja. Simon, vad är det fina med Almedalen? Ja, men jag tycker nog det här att bara glida runt lite. Jag har alltid tänkt så här, att jag åker hellre 2 dagar till Almedalen än de utbildar mig 2 dagar. Att jag tycker roligt med Almedalen är att komma runt och någonstans ta ett svep igenom och gå hem bara förbi och lyssna lite. Då får man ganska
skön känsla vad som är väldigt aktuellt i samhället just nu. Det ser man en sak och slår väldigt tydligt här är ju att energi. I år är det väldigt mycket energiseminarier. Var man här, nu kommer jag ihåg var 15-16, då märkte man att den stora liksom invandring vi just hade kring till Sverige under ett antal år där. Och otroligt mycket fokus på integration. Att det går ganska snabbt att gå runt och se. I år är det ganska tydligt med både den polisiära närvaron och vi har liksom båtar och liknande från marinen som åker via. Det är en annan markering då, som också är ganska tydlig, tycker jag. Ja, och en markering för världen vi lever i just nu också. Och det, det var ju länge osäkert om vi överhuvudtaget kunde komma hit i år på grund av pandemin och liknande. Men så många har ju dragit igång sina arrangemang ganska sent. Men ändå har det ju verkligen skurit på och blivit en väldig massa. Det tittar man skulle ha lärt med datprogrammet. Det finns ju hur mycket spännande som helst att åka det på. Det är ju det som är det fina med. För att vi var inne på kompetensförsörjning. Att åka till Almedalen är ju en väldigt kompetenshöjande verksamhet om man tar sig tid att gå på bra seminarier. Jag tycker en sak som man har gjort bra, när du kommer, det är att man har komprimerat programmet. Det var inte många jag kände som pallade 8 dagar helt enkelt. Så 4 dagar känns riktigt bra. Det var spännande att fem. Som då, så det är lättare liksom att ta del av programmet i sin helhet. När det var som värst så var det på väl på 1500 seminarier och sånt där. Och nu är det en tredje. Det tror inte jag var någon nackdel egentligen. Vi som ni har varit inne på Johan och så är det ju mötena också. Inte bara de så att säga, formella arrangerade seminarierna, utan mötena som är helt viktigt. Verkligen. Mia Sture, hej! Ja, välkommen! Vad glad jag säger. Tack! Du vill komma upp här till oss. Ursäkta, säg en ankomst. Men jag tycker det var tidigt. Hur mår du? Ja, men jag är jättebra. Jag har den här. Det är kortet hela tiden. Men det är så vi ska vara. Det är en del av allmän och släcka. Att man är uppbyggd på spridad. Och du kommer verkligen in i ett ögonblick. Vi står här och verkligen boostar. Ja, och det är allt fint. Och jag måste säga, jag uppskattar verkligen alla de positiva inläggen som jag fångar på sociala medier. För lite det du var inne på, att veckan har ju krympt. Den har blivit 5 dagar, jag tycker prisbillande, genom att allting blir mer koncentrerat kring de här 5 dagarna. Men det är inte alltid att media tycker som ni. Så jag har ju fått mota väldigt mycket kritik. Och nu är Almedalsveckan på nedgång. Det är ju bara 2100 evenemang i det officiella programmet. Jag bara, ja, 2100 evenemang, kvalitetsmässan hade knappt 200, Järvaveckan låg på ungefär 100, så det finns att välja på. Ja, men verkligen. Vi var inne på det lite också, men vilken tur i ordningen är du här, Simon? Vi satt och pratade om dig och jag funderar på, jag tror att det är 8:e gången. Första gången var 1909 som då var jag aktiv i en studentkår, och Sveriges förenade studentkår. Och men då första natten så övernattade vi när Indien hade stängt, så fick vi sova i ett angränsande rum på golvet. Så lite andra tiden, men det är lite som att, jag tycker det är så häftigt med Almedalen, tycker jag, att det är lite som ett kollo för vuxna. Att man bor lite annorlunda, som vi bor hos en stor eventbyrå från vår region. Vi har trängt in oss i deras hus och man bor, jag och min kollega Ricka, vi sov en delad dubbelsäng. Att du åker på ett sätt som gör att man inte åker i vanliga fall, det är ganska häftigt. Och det skapar ju en annan känsla. Både liksom vad gäller klädsel, man dyker upp på ett annat sätt. Det tycker jag är coolt. I kombination med att du ser de här makthavarna som vi går och käkade. Och så vi såg Ygeman och vi såg Kristersson. Alltså närheten till politiken i det här osäkra världsläget vi är ganska häftigt, tycker jag. Det tycker jag är liksom häftigt. Och väldigt unikt känns det för Sverige också, skönt att vi fortfarande trots säkerhetsläge och så kan ha en sån här öppen arena verkligen. Johan, vilken tur, vet du? Jag var här första året 2009 och sen har jag varit här de gånger det har varit. Och jag har ju bara varit en uppåtgående trend vad det gäller antalet seminarier och så vidare. Men jag håller med om att det blir krispigare och sen hoppas jag också kanske att man tänker till också så att inte prisutvecklingen går i samma riktning. För den har varit otäckt brant, den kurvan. Både från, tycker jag, regionen
så måste jag vill skicka med lite kritik också, inte bara, alltså det går inte att prisa ut sig alls för mycket, och det gäller också de privatpersoner som hyr ut hus och liknande. Det finns gränser, och där tror jag att pandemin var nog nyttig, så att man insåg att man var inte odödlig. Mm. Och det är ett medskick jag vill verkligen ta, för det får finnas gränser för vad det kostar. För det är också ett hot mot demokratin om det prisar ut de som verkligen vill komma till tals. Mm. Mm. Och det har jag fått vissa signaler på att det gör det idag. Och det får du gärna ta med dig. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle replikera allt snabbt. Det är så att när det gäller Region Gotlands del som vi tog kostnaderna för, så marktaxan sänkte vi inför året, så att det skulle bli billigare. Och den taxan, eller den här avgiften som vi tar för att man ska vara med och se det programmet om man kommer lite senare, har vi inte höjt sedan 2010. Så att jag delar inte helt i uppfattning, men när det gäller regionens del. Däremot så håller jag med dig fullt ut när det gäller de övriga delarna, och vi för en dialog med det gotländska näringslivet. Men vårt stora problem är att det finns en eventbyrå från regionen, eller det finns en konsultbyrå, en PR-byrå från staden som hjälper till att skapa de här evenemangen. Och jag förstår som arrangör att det är komplext, så man måste ha en del annat. Men där skärs det också väldigt mycket. Alltså de pengarna som går där, vi har liksom ingen makt att komma åt dem. Så jag brukar uppmana de som jag kommer i kontakt med, framförallt de som har gått lokaler här på ön och boende, prata direkt med dem. Jag vet att jag kanske, jag sänker, men jag påverkar ju varandra. Men om jag har en relation direkt med kunden, då blir det inte det här påslaget som ibland hamnar 10% och ibland hamnar 50%. Så vi har ju ett ansvar allihopa, men helt med på det. Vi gjorde ju en satsning här i år som vi kallar Alla Röster ska höras, där Region Gotland står för lokal och teknik, och så har vi bjudit in 12 stycken organisationer där de får lyfta sina samhällsfrågor, sina hjärtefrågor. Och kravet för att vara med var att du skulle aldrig ha varit på Almedalsveckan tidigare. Så nu har vi 2 personer som pratar om hur det är att vara överlevare, det vill säga våld i nära relationer. Vi har Bygdegårdarnas riksförbund som är här och pratar om bygdegårdarnas roll i civilsamhället när säkerhetsläget är som det är. Vi hade 2 evenemang som handlade om unga med funktionsvariationer. Det nya beslutet som då sänkte deras möjligheter till assistans, vad det påverkade deras vardag. Och det är människor som, och organisationer och röster som aldrig tidigare har varit en del av andra. Och där tänker jag, marknadsekonomin ger man inte på. Men där kan vi med hjälp av sådana här, vad ska man säga, initiativ kunna bidra lite. Så nu har vi bara nästa del kvar, och det är att hitta en arena för regioner och kommuner. Så att vi får behålla den gruppen också. Så det går att påverka även som offentlig organisation, tycker du, på prisbilden och så? Jag fick en fråga igår om det här med lobbyism, att det var ju väl inget bra. Jag tänkte, det är rätt bra ändå. Så jag lovar allt vad jag kan. Samtidigt så har jag inga verktyg. Utan det handlar ju om samtala, skapa en bild, skapa en förståelse. Och vi gjorde ett sånt också utifrån det här med boendet, att vi uppmanade privatpersoner att lämna in boende från Almedala, är den enklaste gästen man kan ha. Det kan säkert ni vittna om. Man går tidigt, pratar med på fotbollsmötet, och sen kommer man hem sent efter mindre. Så du ser ju inte en Almedala. Så att det är lite uppmaningar där, och då får vi också upp priserna lite tydligare som vi ser. Så att jag tror vi hamnar på ungefär 700 kronor per natt i privatboende i snitt. Det var dyrare och det var billigare, men ungefär där. Stefan, vilken gång i ordningen du här? Jag har varit här kontinuerligt sedan 1900-talet. 1990. Något särskilt minne sådär? Ja, det var ett väldigt intressant minne. När Anders Borg talade istället för Fredrik Reinfeldt. Och han annonserade då att man skulle göra nedskärningar i försvarsbudgeten. Och bredvid mig stod då försvarsministern och statssekreteraren på UFSKR, så Jörg Odenberg. Och det var intressant att se det spelet mellan de här 2 personerna inför öppen ridå. Och jag stod och samtalade med dem också. Så det är nog mitt starkaste andedagsminne faktiskt. Man kan se saker på väldigt nära. Man kan se det väldigt nära, precis. Och Helena, du är här som för första gången, som sa, så du är här för att skapa dina första andedagsminnen. Vad är ditt första intryck liksom so far av hela arrangemanget? Ja, men jag är ju väldigt imponerad, skulle jag säga. Jag gillar ju den här liksom professionella, avslappnade känslan.
Och jag vill också bara, man är helt begeistrad att få låna Visby under de här dagarna. För det vackra som finns och alla vyerna som är våra på något sätt som bidrar till den här härliga stämningen. Och att det blir det här klimatet helt enkelt. Så jag är ju jättepositivt. Ja, positiva är skälet så här långt. Hoppas resten av veckan blir ju samma vackra väder och allting. Ja. Johan? Ja, jag kom på det här med minne. Jag hade faktiskt ett väldigt starkt minne. Det var ganska nyligen, jag undrar om det inte var 2019 när Annie Lööf höll sitt tal och det stegade in ett antal nazister som ställde sig med någon stor banderoll och folk försökte få bort dem och så vidare. Och helt plötsligt tog jag in 20 stycken från den här organisationen för de som tidigare suttit i fängelse. Jag kommer inte ihåg. Kris, ja. De ställde sig med armarna i kors. De hade fler tatueringar än vad de här hade. Och de var ännu större. Och de insåg att de inte skulle vara där just då. Och de gick iväg, gick för lite snyggt. Och det hade inte ens polisen kunnat gå in bättre. Och det där tycker jag, det var en fin händelse för att visa på att demokratin funkar i alla sammanhang. Mm. Ja, det var starkt. Utan våld. Just det. Simon, har du något särskilt minne sådär från dina år? Nej, men det som jag tycker är en rolig sak det är ju att vara på det här, nu tror jag uttryckt mig rätt, på Londons plats där vid torget där man släpper fram ganska mycket tal av en väldigt variation av organisationer. Och det tycker jag är en riktig höjdare, för där kan man höra, jag kan bara komma ihåg att jag har hört mycket intressant, alltså mycket, det är så bredd på det man har. Så kan man säga det. Men det fantastiska är ju just den, tycker jag ändå är lite roligt, man sitter där och kanske tar en öl eller någon kaffe eller någon och pubbar runt omkring. Att det är också så roligt tycker jag i allvar att det faktiskt finns utrymme för väldigt många organisationer att synas och höras. Men det försvinner lite i bruset tycker jag. Jag tycker liksom själv är jag så otroligt stark anhängare av Almedalen just för att det är så spännande och så nära och det kommer så många aktörer och alla någon som synas på sitt sätt. Sen får de ju olika uppmärksamhet, men det handlar mycket om att de har väldigt stor variation i antal anhängare som tycker om budskapet. Och det gör ju att de som har väldigt få anhängare syns inte lika mycket som de som har många anhängare. Men man får faktiskt synas i ett sammanhang. Och det tycker jag är spännande. Så jag skulle säga mycket helheten. Det är mina starka intryck är ju den här roliga blandningen av. Men framförallt den här känslan av att liksom du ser beslutsfattaren så nära. Det är så öppet och tillgängligt och du ser att en politiker som talar med oavsett om man är minister på vilken nivå man är, att man ser att de stannar upp, de träffar folk, de lyssnar. Det tycker jag är häftigt. Mm. Ja, sen kan man säga att vi har ju växlat upp också efter pandemin. Vi sände detta digitalt, det var inte alls lika vanligt före pandemin. För de som är intresserade och inte har möjlighet att komma här kan ju följa faktiskt en hel del. Det tycker jag också är en väldigt styrka. Verkligen. Ja, men det tillgängliggör ju ännu mer då, att även om man inte har möjlighet att åka hit så kan man följa det. Ja. Mia, hur länge har du varit Almedalsgeneral och projektledare? Ja. Vilken tur i ordningen är Almedals? Det här 2017 var min första Almedalsvecka i den här rollen. Jag har dessförinnan varit som chefen över enheten där Almedalsveckan ligger, eller låg rättare sagt, så var jag lite extra resurs i presscentrum och liknande och jag har även varit arrangör, så jag har provat på de olika delarna. Men sen 2017 har jag haft den här rollen, så vi hade första året med Stefan Löfvens avhopp och NMR och ganska mycket stöd kring det, och sen hade vi 2018 och vi hade 50-årsjubileum, 2019 var kärlekens år. Vi vann pris som årets Almedarling och snällast i Almedalen. Och jag fick våra politiker att gå med i mångfaldsparaden, att vi verkligen med som med i det här området. Och så kom 20 som en sån här, nej det var inte mitt sämsta ever. Alltså den här känslan av att vi kan, och vi ville så gärna göra det digitalt, men vår beslutsgrupp var inte riktigt noga. Så när vi sen fick möjlighet att göra en digital Almedalsvecka, och vi hade alla dessa, vi hade över 400 arrangörer som bidrog med 719 evenemang. Allt ifrån att vi hade en person som satt nere i sitt kök på Öland och körde teamsmöten och var kommunpolitiker till Kåkosalarmang, till vår hela Almedalen där vi hade fått Kröde Simon som gäst till exempel. Och visade att det faktiskt funkar, och då kunde vi också etablera Almedalsveckan Play som nu är den här digitala Almedalen med känslan av en grönskande Almedal fast samtidigt digital. Och jag tänker så här, ni kan ju, precis som ni i Visby, vi erbjuder platsen. Vi erbjuder platsen Visby, platsen Almedalen eller platsen den digitala Almedalsveckan Play. Men vi har mycket innehåll.
Så det är ju ni som kommer hit och ger oss innehållet. Så någonting som vi verkligen, verkligen poängterar och som vi vill, alltså, vi vill få fram till er är att vi medskapar Almedalsveckan. Alltså det här med att det är en arrangör och där, jo, vi har ett litet ansvar för att det ska se snyggt ut när ni kommer. Men det är ju vi tillsammans som skapar känslan av ditt första vinnare på Almedalsveckan. Det är ju faktiskt de som sitter här i rummet. Och ja. Du har ett cirkustält och klappar manegen. Ja, det är så. Och så är du inte duktig på att jonglera. Nej, precis. Så kommer folk att besvika och säga att jag vill pengarna tillbaka. Då är du det, så att det är lugnt. Men det är ju väl så att Almedalsveckan är väldigt viktig för Gotland. Vi pratade lite om det precis innan vi kom hit, att det finns ju viss kritik, att man kommer hit, man lägger mycket pengar på det. Men vi pratade om att man sparar också mycket pengar och miljö på resor och så för att man kommer hit. Och vad sa du, 30 resor till Stockholm eller? Ja, jag sparar, vi sparar 30 resor till Stockholm och det ska man inte förringa. Men det är en väldigt viktig vecka för Gotland också att få människor och alla makthavare att komma hit och faktiskt upptäcka Gotland också. Men nu pratar man om att man ska flytta veckan till... Det ska tidigare lägga 4 dagar. Så det hörs värre vad det är egentligen. Men det blir ju en förändring därför att då ska den ske i vecka 26. Mm. Och det är våra riksdagspartier bland annat, men också arrangörer har haft synpunkter på att den inkräktar för mycket på semestern. Så då gör vi så. Då tar från mig nästa år så är det från onsdagen vecka 26 som är den 28 juni. Mm. Och sen avslutar vi troligtvis på söndagen. Det är lite beroende på valets utgång. Men jag tror lite det här med att korta den ännu mycket mer. Jag tror det finns en risk. Vad är tipset? Vad planerar ni för? Hur många kommer att sitta i riksdagen? Är det 8 eller 5? Eller 5. Vet du vad? Jag vill ha 5 dagar. 5 dagar, okej. Så det är 5 partier. Det är 5 partier för att de tillbaka sin dag. Och så gör vi andra grejer på förmiddagen. Så får de ha eftermiddagen. Det är en ny grundlagsändring, man anpassar liksom valgränserna till att man har fått det med vad man vill ha. Jag skulle just fråga dig, på vilken nivå fattas det här beslutet? Är det på riksdagsplanet eller är det Region Gotland som beslutar? Det där är ju också lite spännande. Alltså, Almedalsveckans värld är ju Region Gotland och den, vad ska man säga, arrangörsgruppen består ju av lokala, alltså partiernas distriktsordförande på Gotland. Så att i sak, alltså egentligen är det den gotländska delen som beslutar. Men vi har under de här senaste åren jobbat väldigt, väldigt mycket med närheten till våra rikspartier. För att utan deras engagemang och intresse så blir det ju ingen politisk närvaro. Det är kanske möjligtvis med de lokala frågorna, men det är ju inte det som media vill ha, det är inte det som ni vill ha. Ni vill ju ha riksdagspartierna här. Så att vi har faktiskt de senaste 2 åren samlat ihop riksdagspartierna och jobbar väldigt intensivt. Och när de säger att vi vill ha en kortare vecka och vi vill ha den tidigare, då gör vi det. Mm. Och det har ju även kommit starka önskemål från näringslivet, du var inne på det, just att man förlorar en semestervecka. För det finns väldigt många som vill komma hit och faktiskt inte besöka Almedalen utan bara upptäcka ön och vara semester. Ja. Och vecka 27 är ju en sån semestervecka. Ja. Och jag är lite, alltså, nu är det kanske min egen personliga funderingar och jag kan ställa det till er här i panelen. Tappar vi lite den här feel-good, relax-känslan som ändå Almedalsveckan innebär? Som jag tror ligger mycket i att man, alltså mentalt har du ju lämnat kontoret och du är på väg, du lämnar kontoret på fredag. Kanske har helg med familjen på lördagen, jag går till Gotland på söndag. Sen jobbar du ett par intensiva dagar här som möjligtvis blir kontoret och sen är semester. Om vi tidigare lägger den, tappar man den där känslan av att man har nästan knäppt upp kavajen och slängt slipsen? Eller kan vi behålla det? För det tror jag är det som är nyckeln till själva, alltså faktiskt framgången. Att vi inte är här på jobb enbart, utan vi är här lite också på semester samtidigt. Mm. Vad tror ni? Ja, det är absolut, det kommer inte vara någon skillnad. För när du kommer hit så är ju omgivningen så annorlunda. Mm. Så att det är signalen. Ja. Mm. Jag skulle nog ändå vilja säga att du är på någonting där. Jag kan bara gå till mig själv. Det är den känslan jag åker hit med. Det är ju att nu, det här är avslutningen på första halvan av ett jobbigt arbetsår som har varit intensivt. Och nu liksom, kan man förena nytta med nöje, komma hit och sen känna att sen är det semester. Mm. Så att resan ifrån Almedalen är också ganska skön, för då vet jag att det är starten på semester. Ja. Alltså jag förstår vad du menar. Men jag tror att man löser det. Det här är så kallat ilandsproblem. Sen går det både fotbolls-VM eller fotbolls-EM samma år. Och jag tror att jag får säga då, är det bättre att vara tidigare? Nej, jag har sett många finaler här.
Och det är lite roligt, det tycker jag. Politik kan sära, men idrott förena. Ja, så är det. Ja. Fast det är jobbigt om man sitter i ett tält som ligger lite efter i sändningen. Ja, det är så snabbt att vara med också. Speciellt är det straffar. Vart man hör att, och så, ja. Ja, precis. Det är verkligen en killgissning på hög nivå. Men det enda, jag kan göra en reflektion om den beskriver. Jag har spekulerat mycket på dagarna. Jag satt tidigare här i går kväll med det eventbolag vi går ihop med. Jag kan uppleva att helgdagarna här generellt sett har varit eget tempo. Jag hade ju med en gissning på att vi skulle köra söndag, torsdag eller alternativt liksom måndag, fredag. Jag kan uppleva generellt sett att jag har varit väldigt få helger här. Jag är mer fundersam om det är smart på söndag. Mm. Att fjäll och söndag tror jag. Jag är lite fundersam. Men det är med. Jag spelade emot det. Spekulerade att vi skulle gått in första måndag lugnt och sista fredag lugnt som koncept. Så där jag missar vad helgen söka på oss. Ja. Sen kommer jag ju tillbaka till återigen det här med priset. Får se de som hyr ut, om de hyr ut fem dagar eller om de hyr ut en hel vecka. Mm. Det är det också. Ja, det är just det. Så att det är ett medskick till dig. Därför att det känns ju inte så kul att betala ganska många tusen kronor för ett boende och så vet man att ja, men vi kommer bara nyttja halva den tiden. Mm, mm, mm. Ja, helt men det kan ju också underlätta då näringslivet för en vecka till för ren turism snarare än att hyra till. Jo, men kommer man kunna hyra från onsdag till onsdag? De flesta är ju lördag, lördag eller söndag, söndag. Kommer man hyra ut onsdag till söndag? Mm. Det är en fråga om hur marknadsekonomin funkar. Och det kan jag säga, just den aspekten hade vi med när vi satt och diskuterade hur vi ska lägga upp det. För hade vi haft en hel femdagars vecka med sista talet söndag kväll, då får vi ett problem. För många som sagt lämnar sitt boende söndag lugnt. Så därför har vi också sagt att oavsett antalet partier så kan vi nog, alltså vi kan ha en happening på söndag eftermiddag, men det ska inte vara ett tal söndag kväll. Bara tvingar att lämna och då blir det problematiskt. Men det sa du också Mia, man kan ju faktiskt ha en dialog med sina utgivare också och kanske bromsa på att nej, men då väljer vi att gå till en annan och se om det så att marknaden får en efterfrågan på någon kortare. Och då ser vi, det finns många privatutgivare. Så att kan man tänka sig att jobba på det sättet så finns det gott om privatutgivare. Helena, du har reflektioner om det spelar någon roll om du ligger efter 26 eller 27? När jag tänker faktiskt lite som Simon, att det kanske är en hel helg som kan vara större risken. För jag hade nog inte reflekterat över det här med att det är semester sen, för att jag ska inte ha semester sen till exempel. Så att det har inte bidragit till min känsla att det här är det sista jag gör innan semestern. Så ja, men man får prova det. Och lite tanken att det gick upp en helg här för att vi ska kunna nå alla, även de som kanske jobbar på veckor, de som inte har möjlighet att komma, har de möjlighet att komma på helgen. Och vi tittar lite på vad motsvarar det. I Danmark kör man av en helg, i Norge kör man en ren arbetsvecka. Så. Vi testar, alltså det, jag brukar tänka allmänårsveckan utifrån en typ Titanic. Jag har inte riktigt så illa. Vi säger Gotlandsfärjan för säkerhets skull. Och då är det ju, alltså man svänger ut på en femöring. Så att vi kan ju inte laborera hur mycket som helst. För att vi måste ju ändå på något vis ha en stabilitet och det är så många som blir påverkade. Men samtidigt, om det visar sig efter något år, två år, att det här var inte bra. Vi tar ju de beslut, tänker jag. Är det några andra utmaningar som ni ser framåt med veckan? Prisbildning, att det fortfarande finns viss kritik mot Almedalen, vilka dagar de ska ligga på? Är det något annat så där som du känner att du är bjuda på här och som ni jobbar på? Mm. Alltså, utmaning, men Gotland är nu. Man kommer inte hit hur enkelt som helst, vilket innebär att vi jobbar med ett hållbart arrangemang. Men det är svårt att nå det när vi har den här transportvägen över. Elflyget är på gång, förhoppningsvis är det en verklighet inom ett par år. Färjan tittar på det, men först till 2030. Så att det är den som jag känner att verkligen jobbar för det hållbara arrangemanget. För åtgärderna är det här. Vi jobbar med avfallssortering, återvinning, vi har nu det här engångsflitprojektet på gång. Så att vi får plastreducering, jobbar med små medel och tillsammans med arrangörerna genom att vi uppmanar till miljödiplomering och liknande. Så det är
Det där tror jag är en viss utmaning. Det är inte någon katastrof på något vis, men det är en sån som jag känner att det fanns en lösning i det här för att kunna vara ett rent hållbart arrangemang. Nu när vi har projektledaren för Almedalsveckan, men jag kanske har några andra medskick och frågor att ställa, passa på. Nej, jag har med en liten fundering, för det talade om förra året när vi träffades, vi hade den här gästen som nu är i några andra länder. Så själv här, de skandinaviska länderna har motsvarande arrangemang. Ser vi att det sprids liksom konceptet till... Ja, det gör det. Vi har ju ett nätverk som vi bildade 2017 och just nu så har vi 9 länder som är med. Vi fick in Ungern här i höstas och för in Nordirland faktiskt. Vi borde ta in en festival, max 2 per år, så de har väntat till hösten när vi ska ha möte. Och då är det ju de nordiska länderna, dock inte i Island tyvärr, de har lagt ner sig, de har lite interna problem. Och sen har vi de baltiska länderna och sen har vi Belgien. Och vi har ju då liksom försökt att vara ett stöd till andra länder, så Sydkorea har varit i kontakt med oss och genomfört sin första demokratifestival. Japan har haft en, Turkiet har haft en annan, i USA är det ganska väl spritt via Great Listening, den rörelsen som är svensk som ligger bakom. Och det finns på många andra ställen, alltså, och jag kan ju inte annat än att känna att vara klimattrasad när jag hör dem berätta sin historia. It all started in Sweden. Johan? Ja, men jag tänkte också hjälpa till att blicka framåt. Jag tror att attraktiviteten skulle kanske öka ännu mer om man la till andra delar när själva veckan är slut. Mm. Ni kan ju fylla på veckan så att det faktiskt, nu har ni 5 dagar, de övriga 2, vad gör man då? Mm. Då tänker jag på till exempel South by Southwest i Austin, där man lägger på musik till exempel, som attraherar många människor och som drar väldigt mycket människor, då kommer många komma kanske några dagar tidigare för att lyssna till tal och annat. Mm. Så det finns saker att utveckla, så det skulle jag vilja skicka med. Så se att man blir lite mer heltäckande innan, eller det kanske var nya innovationer och diskutera bara det under de 2 andra dagarna. Mm. Mm. Ja. Lite mer nischad avslutning kanske? Nej, men så att man fyller, alltså, när man ändå drar på så mycket, man har tälten uppe, man liksom, hur nyttjar man Visby och Gotland under korta spänkta tid men ändå gör det på ett bra sätt? Och då menar jag att det kan stå en trubadur här nästa dag och spela, eller ett band, eller man kan ha ett samtal om musikens viktig, eller kulturens vikt eller något liknande, som inte normalt hanteras under anpassveckan. Mm. Så det var ett med, och South by Southwest, den är ju en världskänd tilldragelse i Åstin, där får man ju veta liksom, där är framtidsspaningarna gör man alltid där inom musik, film och interaktiv media. Mm. Och det där är spännande om man kan koppla på något sånt. Mm. Ja, väldigt spännande tips. Ja. Vi pratar vidare om också. Jag bjuder på det tipset. Jag tycker tvärtom. Man ska ha 4 dagar, mycket fokuserat, bara den här demokratidiskussionen och politiken. Sen måste jag, du har den snyggaste gotländska dialekten. jag är född söder om Söder. Ja, jag har gått här 25 år, jag tror inte jag. Söder om Söder tror jag brukar vara Norrköpings slogan, men det är lite... Nej, det är inte samma sak. Helena? Jag har en fråga. Tror ni att det behöver göras någon form av anpassningar till de yngre? Alltså, finns det sådana tankar? För det är ganska stora skillnader mellan generationer, tycker jag. Det kan bara vara 5-7 år. Mm. Och hur skulle de se ut i så fall för att också locka de unga? De unga är så himla viktiga i demokratidiskussionen. Jag tänkte faktiskt precis den tanken när jag satt och lyssnade på ungdomsförbundet i Gerna. De fick scener då, vilket de aldrig har fått innan. Och deras sätt att argumentera och deras sätt att framföra sitt förbunds åsikt. Alltså det var så häftigt. Mm. Det var att lyfta utan att bli personpåhopp. Och det som ni tyvärr ibland kanske ser i andra sammanhang, de gjorde det så intressant. Mm. Och vi upplevde också partitorget för dem igår. Och det gav mer smak. Och jag ska göra en utvärdering och så får vi se hur det blir. Men att hitta någonstans där vi får... Alltså jag vill inte ha en arena för ungdomar som bara är för ungdomar som ska bli lite mindre ungdomar och titta på oss att det är roligt de har. Utan att integrera, att kunna jobba tillsammans. Att det kanske är det man ska använda den här scenen på när den ska bjuda in det till ungdomar, så får de skapa sitt evenemang. Deras problem är ju oftast att de inte har pengarna. De har idéerna och de har kontakterna och de har definitivt frågorna.
Så att det kan vara en uppmaning till alla. Ja. Har ni någon slott? Vi har faktiskt på vårt slut idag. Ja, på vinglet idag, ja. Precis. Då har vi Matilda som är muffordförande och Gunnar Ställa som har varit muffordförande. Ja, och den här mina myster som vi har som en kombo. De kör ihop. I början hade vi även tanken att vi skulle köra på motsvarande på S, att köra kombo. Vi fick inte ihop den, men just den är, för jag har jobbat som handelskammare i vår region. Nu har vi lite roligt med både Matilda som ordförande för MUF och Lisa som ordförande för SSU kommer från Östergötland. Ah. Så vi har haft in dem faktiskt, deras första evenemang som de kör tillsammans hade vi i vår storbolagsgrupp. Där de bjöds in och ger liksom med sitt perspektiv också till företagen i vår region, men också liksom för att få en möjlighet att liksom tala med dem. Så var otroligt uppskattat bland våra storbolagsgrupp som var som också tyckte det var spännande. Gott exempel. För jag tror just det här att integrera. Sen är det viktigt att de får lov, alltså, och det är ungefär den här mixen att vill man prata äldrefrågan, ja, då ska man bjuda in de som brinner för äldrefrågan, ungdomar och ungdomsfrågorna. Men då ska man kunna mötas av åldersgränserna och intresset och alla andra gränser som vi har som ibland begränsar oss. Så att, Och det är extra fokus på politiken då. Vi har ju partikaret till exempel, det tror jag inte vi nämnde. Där får ni gärna komma ner. Mellan 12 och 17 idag. Men som sagt, det var lite anarki igår. Jag fick ingen aning på dem. De var alldeles för tidigt. Och jag är rädd för att det blir så idag också. Men strunt samma. Mellan 12 och 17 är det bemannat i de 8 tältlen. Och då kan ni gå ner och prata med politiker i alla nivåer och kategorier. Det är liksom inte att det är bara lokalt eller bara riks eller så. Utan min vision är att få det här politiska tillhållet. Att man kommer dit som politiker, även om man inte har bokat en tid att stå där, så går man dit för att hinna ut och prata med andra partikollegor som kommer från resten av Sverige. Så att det är liksom så här, den visionen som jag har. Och som vi sa, det bästa med Almedalen nästan är ju praten emellan vinglarna och seminarierna och mötena man får. Så jag hoppas att vi kan stanna kvar och prata en stund till i tältet. Då tar vi inga frågor nu på scenen, tänker jag, utan det är mer givande så. Och varmt lycka till resten av veckan, den har precis börjat. Jätteglad att du tog dig tid att komma hit och våra vd:are här och att vi gör det här arrangemanget tillsammans. Vi har ju fortsatt väldigt spännande program under dagen. De sitter uppe överallt så det är bara att kika där. Tack för nu. Vi ses snart igen. Tack.